Gucci gang. Oh my god, yes! Nice. Bloody Joan, bloody fuck you, bloody. Nice. Bloody fuck you, bloody! Fucking mother, bloody fuck bitch! Jag tänkte bara säga att jag spelar in nu. Nice. Det första du sa var ju bloody fuck. Du skjuter lite perversa grejer på dem. Ja, det är flying dildos. Stoppa henne! Vill du ha en Moonstone eller vill du ha en Shirelias? Moonstone tycker jag. Är du säker på att du inte vill ha movement speed då? Jag vet faktiskt inte, för jag tänker Ash kan bara slåa mig. Är det inte bättre än Shirelias då? Moonstone, då måste jag ju vänta på att heala dig. Ja men kör Shirelias då. Varför frågar du? Ja, ni tar Mundo. Nu men jag. Nice. Men så jävla bra. Afrika! Oh shit! Ja, du är död. Rädda mig! Vad fan ska jag göra? De drog in Fetus Delitus på dig. Oh yes! Fuck you bitch! Det står där hela dagen. Wow. Play waving flag. No. Kom igen, skynda dig! Det var fel låt. Ja, men du då? Come on now. SMDH, shake my dickhead. Absolut mad lad. Det är inte mitt fel att ni gick ju befriade. Men inte så jävla bra. Legend. Oj, hon är bra. Ja, vad ska jag göra? Ja, alltså vi rollspelar lite apor just nu. Ja, jag hörde. Jag tror att ni var redan det smittade av sig alltså. Det har redan smittat av sig. You're a bloody wanker, mate. Bloody bastard. XT. Gonna burn you alive, bloody bitch. Kolla Joan. Joan. G-own. Alltså, LOL är en religion. Gang. All the bloody bastards in the mid lane. Mongo. Kom igen, you bloody bastard! Oh. They are knocked! Spring. Men det hade typ inte riktigt gått. Du backar. Nej! Fan! Det är en fel knapp! Flash. Ja! Du är död. Okej, ja. Du är död. Du klarar det, nice. Jävlar. Oh! That small little ball! Oh yeah! Shut the fuck up! Okej, nu kan vi ta den. GG. G to the G! Gucci gang! Tjo! Jo! Nämen! Hej Pia! Penis P, hur fan läget? Det är bra. Pia-Risens P. Det var länge sedan, mannen. Det var jättelänge sedan. Så, nu måste du lira LOL med oss. Nej. Jo. Fuck LOL alltså. Alltså, vi har kommit på en jättebra strat, så vi kommer vinna nästa game, garanterat. Okej, om du berättar, om du säljer mig på straten. Alltså, Nike, det där skinnet, Serra skinnet, det är så jävla snyggt. Mitt skin också snyggt, hallå? Kör du Leona Jung? Get me out! det var vår strategi. Ja, det är vår strategi. Ja, men du... Han visste att du skulle dodgea honom. Det gick bra ett game i alla fall. Du får döda. Du får döda honom. Jag lämnar. When I see you again. Jag skojar bara.
Ja, alltså jag lovade dig igår. Jag och Nike fuckade dem. Leona Ljung. Ah! Jag känner lukten. How is this possible? Nej, vi måste få in... Men, calm your horses. Kom, kom. Okej, okay, fuck. Nej! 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 Där, kom hit så får du move and speed. Fick du ens move and speed? Du står att du ska ge move and speed. Nej, hör self move and speed. Okej, Galileo. Är du med? Jag stundar honom. Jag är inte rich! Alltså, P, jag är djupt besviken. 1-0, nu. Sonic! Nej, helt ass room. Ah! Vad är det jag ser? Ah, what the fuck? Emotional damage. Slay the bitches. En till. Gucci gang, Gucci gang. Jävlar, Victor slaktar. Oh shit. Mm-hmm. Fucking hell. Victor, kan du spela Kali? Ja. Alltså jag är lika chockad som dig. Jag har alltid kunnat spela Kali. Alltså jag har faktiskt aldrig förlorat ett game med Kali. Det är ditt första game med Kali, eller? För att jag aldrig har spelat ett game med Kali. Vad är smart, Rota? Varför du? Men det är pitch. Bot, hjälp mig. Åh shit, spring! Jag springer. Ja, du men tog. Nu behöver du springa. P, behöver du flyga gängs eller? Ja, oh, kan behöva dem. Det ser så svårt. 5-1, gadda. Why did I? Det är så jävla bra.